Marianne Mörk har hittills haft en lysande skådespelarkarriär, och den har fortsatt att blomstra även på senare år. Men nu ser Marianne, som genom åren också haft en hel del regiuppdrag, slutet på karriären. I tv-programmet Min ångest och jag, som sänds i SVT 2 på onsdag, berättar Mörk att hon tycker det är viktigt att återhämta sig mellan varven. När jag kommer hem är det bara återhämtning för att kunna arbeta igen, säger Marianne Mörk i urprogrammet som sänds i SVT, och berättar om känslorna som kommer krypandes när hon inte har någonting för sig. Jag blir handlingsförlamad när jag inte har någonting att göra, säger Marianne Mörk. Hon har fyllt 74, och planerar att trappa ner. Samtidigt slår den insikten hårt. Jag har själv sagt till mig nu att efter 2025 så ska jag inte jobba mer. Det gör ju ont när jag säger det, säger hon. Men några planer på vad hon ska göra som pensionär, har hon inte. Alltså det gör ju ont eftersom jag nu är helt nykter, kan tänka bra och är bra i farten, så kan jag tänka. Men sen vet jag inte hur jag tänker när jag är där. Vad jag kommer göra efter jag slutar jobba, det vet inte jag.